Nej, det är sänk och kliss. Och kanske gjort 2-0. Nej, men det är precis avgörande. Det är ju inte Madrid. Tack så. Åh, Motti! Yes, vi ser redo. Domaren, vi har fått klartecken från dig. Perfekt, vi kör igång den andra kvarten. Finalomgången om 3, 2, 1. Kör igång! Bakifrån! Jag har fortsatt lyssna till det. Bakom, bakom, bakom! Vi har nu spelat i 3 minuter och 10 minuter kvar att spela. Och på centerkorten så är det som sagt Östra sjukhuset i svarta dräkter mot Steve Perryman som spelar i svenska landslagets skrift. Ja, de vet det. Så är golan. Ah, det var dåligt. Ja, det blir någon gräs här. Så var det. Spark med prick. Skärmen, skärmen! Jag har bara fångat! Hej! Du har glas och straff för Östra sjukhuset. Ställningen fortfarande 0-0 här. I den andra kvartsfinalomgången. Yeah.
Bullen sitter och mål och Stadiehuset tar ledningen 1-0. Oh, man borde få det lite såhär på. Nej, Jacke! Nej, nummer 7 i Steve Perryman tycker in bollen och kvitterar 1-1. Skulle det vara så att det är lika efter full tid så är det sudden straffar som gäller. Yo soy todo porque tengo. Då har vi spelat halva matchtiden, 6,5 minuter kvar att spela. Och på listen går Östra Sjukhuset in till andra mål utav ledningen. 2-1. Kör! Bra skott! Vi har spelat på den minuten fem minuter kvar. Tror på det är boj? Vilket bra jobbat, Svarta! Det är brorsan och brorsan som gjorde mål nu. Brorsan. Shit! Träffar Ivan! Han kallas inte Messi för inget, faller mot en sån, en av projektledarna.
Kör! Hej! Då har vi 3 minuter kvar att spela. Bu oyuncu zaten. Bir muhese son boyu. 2 minutu var sen. Bu ne alaka etmem vuru for? Ne ne, 2 minutu var. Bir tamam, hol. Oh! Aferin önünden! Det är jättestor. Ja, det är nåt.